Jag kan inte riktigt fatta att du är här. Var det så här i din dröm? Nej. Hur har det varit för dig sen kronprinsen kom ut? Vi har hört en del rykten om homofobi. Jag tycker att du borde tatuera in den här. Jag tror att mamma hade halshuggit mig om jag tatuerade in där. Jag saknar dig. Jag med. Har du verkligen slutat på roten? Vad hade du gjort om jag var där? Vi kommer inte kunna hänga. Om du var hos mig nu. Jag skulle... dra fingrarna genom ditt hår. Födelsmärke. Simon, jag vill bara inte att du ska liksom... Det är texten. Folk kan tolka det hur som helst. Jag vill bara inte att du blir en större måltavla. Jag bara sjöng. Och texten blev som den blev. Alltså folk får tolka den hur de vill. Jag vill inte vara i Bjärsta. Jag vill inte vara någonstans. Alla hatar mig och de som inte hatar mig gillar mig bara för att jag blir fulle. Jag önskar bara att jag kunde få en stund med dig utan att vi blir avbrutna. Vi får väl läsa det bara. Tycker du? Du kan lita på mig. Det är också första gången jag kommer träffa hans föräldrar. Som hans pojkvän på riktigt. Ja, jag fattar. Kan vi bara... Jag orkar inte, Simon. Men kan vi bara snacka? Jag försöker verkligen finnas där för dig. Men sen ser jag bara hur... allt bara skadar dig. Kärlek borde inte vara så svårt. Vad betyder det? Kanske bara inte går. Jag kan inte göra det här längre. Är det verkligen helt slut då? Det känns som att ni aldrig någonsin är helt över. Hur mår du? Jag känner mig... tom. Simon! Och jag gav aldrig upp på oss. Jag vet att du tror att jag kommer att ändra mig, men jag kommer inte att göra det. Jag vill inte vara kung. Eller kronprins. Jag vill inte det här. Jag vill vara med dig, Simon. Du är säker på att du är över mig. Fan, tror du?